Ja, varmt välkomna till TV4-kvällen, där vi idag kan bjuda på Fotbollskanalen Europa, Musketörerna... Nej, oj, jag missar farmen! det så bra. <laughs> hade jag sökt sommarjobbet som sommarhallo här på TV4 så vet jag inte riktigt om jag hade nått hela vägen fram. Men det gjorde du! Ja. Och jag tänkte att Vi kanske skulle börja med att kolla lite grann hur det såg ut när du sökte det här jobbet. Mm. Är du beredd? Yes. Då nu här i firan är det dags för Halv åtta hos mig där Maria bjuder på något annorlunda. middag. Pengvin-klubba. <laughs> Hur kändes det att söka jobbet som sommar, Kommer du det? Ja, ihåg alltså var... Jag hoppades så att jag skulle få det, så jag tänkte, det är bara att köra. Liksom. Jag skickade in den här videon och så blev jag ju kallad på, på callback och fick... Göra en casting här. Så. Mm. Men det, var, det var jätteroligt. Det var, det var en härlig casting och det var fina människor som var här och jobbade märkte jag. så det. Var, ja. var du nervös? Ja, det var jag. <laughs> Svårt att inte vara. <laughs> Men du, sen så fick du jobbet som, som Hallå. Va, mm. Vad innebär det jobbet? Eh, ja, man får ju en, en heltidsanställning under sommaren där man får jobba som hur det är, hur det är vara, Hallå. Mm. Så man står i här i studion, man skriver sina texter. Man får gå ut på sommarkrysset och presentera där och göra några intervjuer. Mm. Så. Mm. Men du, Om vi bara tittar på den här studion, som vi då befinner oss i just nu, Hallået, mm. som vi kallar det för i TV4 där någon av er där ute eh, kan få stå mm. i sommar så kan jag visa att det är inte så glammigt som det ser ut när man ser det i rutan. Nej. Det såg de tidigare. Mm. Ja. Det är liksom ganska litet och stökigt. och så. Mm. Långt ifrån den glamorösa värld som man tror att tv ska handla om. Ja. Hur det, är, jobbet, är jobbet glammigt eller är det lite mer robust som studion? Ja, det är väl lite båda och. Jag tycker det är kul där att man har en stylist. Och man, det är ju lite glömt att man får, får någon som stylar och man besminkar och sådär. Men det här är ju väldigt. Det gäller ju att försöka ändå kunna leverera precis som om det hade varit en publik som satt. Mm. Ja, så att även om det är lite petit och rustikt här inne så. Gäller då ändå kunna leverera. Mm. Nu kanske det är någon som sitter och kollar och som tänker så här, det vore spännande ändå att söka det där jobbet som sommar, ja. Vad skulle du vilja säga till dem? Sök! Det är <laughs> jätteroligt. Eh, nej men verkligen, sök. Man man har ingenting att förlora på det. Mm. Och, och bara ha roligt och visa vem, vem du är. Så, ja. men, men det är väl inte så, det låter ju lätt när du säger det, men visa vem man är, hur gör man det? Hur tänkte du liksom? Jag tänkte att jag ska försöka prata ändå på ett sätt som så som jag gör privat. Så mycket som det går. Sen så, ja, ska jag ska försöka nå ut och vara tydlig. Givetvis. men, men, att, men att, att inte tänka så mycket. att jag vara en hallåa, utan mm. mer visa att jag så här är jag. som person. Mm. Ja. Och nu Tack vare kan man säga att du sökte sommar jobbet, så har du mm. nu fått erbjudande om att jobba som hallåa på heltid. Yes. Du blir sjuan's ja. Berätta om det. Ja, det känns så roligt. Det är verkligen en ärende att, att få det jobbet efter att ha jobbat i sommar. Eh, det är ett nej, bra betyg. Det är ett bra betyg. Ja, ja men det känns ändå kul att, att det uppskattades det jobbet man gjorde och jätteroligt att vara tillbaka här mm. i huset igen och jag trivdes väldigt bra att arbeta här. Men du, då gör vi så här. Om nu någon där ute sitter och är väldigt sugen på att söka jobbet som sommarhallå, hur gör man då? Då går man in på tv4.se och sen så skickar man in en video på sig själv och ett CV. Så får man vänta på svar och komma på, på callback. Ja. Och, så, och så ska man vara fyllda 18 år ja, precis. för att få söka. Mm. Och så tror jag, Fanns det inte någon hashtag som man kunde gå in och kolla under? också? Ja, Hashtag sommarhaloa så kan man rekommendera vänner Kanske som man känner. att ja, men du borde passa som, där, som Så kan man, kan man hashtagga dem. Sommarhaloa, okay. Instagram. Instagram och sen tv4.se om ni är sugna på att söka jobbet som... Jag tycker yes. att ni ska göra det. Jag är jätteglad att du blev sjuans oh, Superkul. <laughs> Välkommen tack. tillbaka. ska jag säga. Tack så mycket. Så lämnar vi till <laughs> Anders som är nere i Nyhetsmorgonstudion.